Jag heter Goldie Horny. Jag är med på poken här. S är alltid S. Fold. Ja, fold då. Ta pengarna. Så, jag kommer vinna i alla fall till slut. Mitt namn är Timo Tiger. Det är för att jag är lite såhär tiger. Check. Jag menar foul förstås. Det är väl ingen jag vill berätta här, Eva. Timo! Foul, skärp dig! Au! Du får fan inte hålla på så här! Lägg av! Jag har inte så mycket erfarenhet egentligen, men när jag var 10 år så åkte jag med farmor till Las Vegas. Det var en rolig upplevelse. Tjena kompis! Now it's allvar! Uppväxt i Farsta. Bott. Bodde rätt sig var 11, morsan kastade ut mig för jag rökte crack. Ge mig! Ge mig plånboken! Foto. Jag heter Joel Edmark, men de kallar mig för Frillen Fisch. Jag tror jag får lukta fisk, eller något. Men, vad håller du på med för jävla djur? Varför gör du sådär för? Är du dum eller? Asbra kort! Har du? Hur gör man då? Fina lökar med. Är det bara att kasta in eller? Baby! Jag ska du kola eller? Kola? Jag vill ha kaffe med kask eller Fanta. Det får du vara. Ja, du får spida på lite i alla fall. Ja, Max. Ja, men fan jag håller in med allt. Vad blir det om det? Jag går vidare.